leda flygprogrammet. Och nu har han sadlat om till ett betydligt snabbare flygplan. En J-34 Hawker Hunter. Här ser vi ju på vingkonfiguration så att det är lite grann samma tidsbarn som Lansen. Och det som är intressant här tycker jag, det är att den här maskinen anskaffar man i 120 exemplar i utfyllnad mellan tunnan och draken. Alltså 120 flygplan av typen Hawker Hunter från Storbritannien. Och det här är ett dagjaktflygplan, den saknar radar. Och när de här levererades så placerades de på ömse sidor om Stockholm. F-18 Tullinge i söder och F-8 Barkarby i norr. Och de ersatte då J-28 Vampire och J-29 Tunnan på dessa flottiljer. Flottiljerna utrustades med draken, så förflyttades hantrarna till F10 i Ängelholm och till F9 på Säve. När F9 i Säve utanför Göteborg avvecklades 1969 så genomfördes den sista flygningen med Hawker Hunter i flygvapnet. Flygplanet kom i tjänst och blev väldigt populärt bland piloterna. Det hade så bra spakkänsla, roderharmoni. Och normalt så hade flygplanen varit försedda med vajrar mellan styrspak och roder. Men Hawker Hunter är försedd med stötstänger. Det gav mycket bättre feedback. Så därför blev den väldigt omtyckt av piloterna. Sen är den gjord i England och då kanske inte alla som väckar med den var överlyckliga, men det är en annan fråga. De som nu flyger den tycker att det är inget märkvärdigt, men det är ju för att dagens flygplan är så mycket bättre. Men på den tiden så var det fint. Den här kärran är ursprungligen från det schweiziska flygvapnet. Den har alltså inte det här exemplaret flugit i Sveriges flygvapen. Men målningen är så som den såg ut. Precis. Den här kärran är lite nyare. Den har en sågtand i vingen och lite högre uttagbart maktal, alltså kan flyga lite fortare. Och den har en lite nyare, starkare version av samma motor då. Men den är målad som en kärra som flög på F-18 och sen flyttades till Säve. Hawker Hunter, som är ett brittiskt flygplan som sagt, flög för första gången 1951 och leveranserna drog igång 55. I flygvapnet fanns den i tjänst från 55 till 1969. Och den var faktiskt i produktion ända fram till 66 och 1906 maskiner tillverkade. Och den har flugit i 21 länders flygvapen. Säga att den här kärran har ungefär 25% mer effekt än den svenska versionen hade. När Hunter flög i det svenska flygvapnet, då var det kalla kriget som kallast. Under de första två åren vi hade flygplanet i tjänst så fanns det ingen användbar beväpning. Men det berättar man inte. Det modifierades bort som sagt. Den här maskinen är lite annorlunda mot de andra i Swedish Air Force Historic Flight i och med att den ägs av föreningen. Den har man köpt. De andra flygplanen ägs av i huvudsak Flygvapenmuseum och Saab. Den gula SK-16 ägs av en kille nere i Ugglarp som har ett museum.
Jag sa att det var en fin roderharmoni i känslan, men däremot om man tittar ner i cockpit blir man lite mörkrädd. Jag som har för länge sedan flög Viggen, ja, där har man ju så underbart ren och fin cockpit som är anpassad till piloten. Gripen är ännu bättre. Här känns det som man gick med en hink i en affär med begagnade flyginstrument. Plockade lite här och där, skakade på hinken och tömde den i cockpit. Lätt överdrift såklart. Nu är du lite... lite raljant där. Jag du gillar på... inte engelska flygplan, säger jo, du? Jo, ja, men alltså... hur kan de göra dem på det viset som de ser ut i cockpit? Jag fattar inte det. Ja, men de är underbara att flyga. Ja. lite udda med den här är ju att... de har utbytbara magasin till automatkanonerna, så det var snabbt att ladda till ett fulladdat, en fulladdad kassett. Och Hawker Hunter innehar verkligen ett uddare rekord. Och det var den brittiska uppvisningsgruppen som kallar sig för Black Hunters. De gjorde såväl tunnelroll som looping i en formation bestående av 22 flygplan. 22 flygplan. Jag tittade på en Gripenpilot som finns här bredvid och han sa jösses. Nej, det var jag. Ja, men von Elling sa det också. Nej, det fanns också en brittisk grupp som hette Blue Diamonds och den bestod av 16 flygplan. Det libanesiska flygvapnet tog sina sista Hawker Hunter ur tjänst 2014. Ja, det är intressant med många flygplanstyper. Och jag har det så bra på Såtnäs. Om jag tycker att kontorstolen känns lite obekväm, då tar jag cykeln och sticker bort till veteranhangaren och kan både lukta och klappa lite snygga flygplan. Jag tycker det är så intressant att det finns så olika former på flygplanen, alltså vingar och stjärtparti, nosparti, landningsställ. Ja, det är ju, utvecklingen går ju framåt och... de är ju anpassade för olika ändamål också. Ja, visst. Och svenska flygplan är ju byggda för att kunna användas på begränsat långa banor, om man säger. F-16 som vi såg förut med lite last och barkar på och så vidare, de gillar banor som är 2,5 kilometer långa. Och får någon som opererar ett flygplan från producerat där på den västra kanten, får de en bomb mitt i banan så säger de oj, nu kan inte vi flyga. Men är det någon som har Gripen där så säger de oj, nu har vi dubbelt så många banor. Ja, det var alltså Swedish Air Force Historic Flight som också såg till att vi fick avnjuta Hawker Hunter. Jag ser vi står Acro Hunters. Ja, och den är då målad som en individ i ett av svenska flygvapnets flygplan som då flög på med i den gruppen i, jag vill minnas, F-18. Sen flyttade kärran över till F-9 på Säve och den kärran är ju skrot, men man har valt att måla flygplanet som det såg ut för att hålla historiken vid liv med den uppvisningsgruppen. Sen står ett G på fenan. Ja, och det var ju fram till mitten på 60-talet någonting, så ville man inte skylta med siffror utan man valde bokstäver. Och sen hade man då divisionens färg i bokstaven. Den är röd. Ja, så den här kom då från... det är inte T-röd utan T-röd. Nej, och den här då kom från Säve, så sa man Ivar Röd Gustav var det, va? Nu ser inte jag... är G på B. Ivar, 9:e bokstaven, vilket man var på Säve.
och röd visste man det var första divisionen och vilket flygplan det var det Gustav. Men det kunde finnas blå eller gul Gustav också. Sen på 60-talet så gick man över till att ha siffror på fenan istället. Idag har man tillverkningsnumret på flygplanet på fenan. Men när man ringer in färdplanen då är det ett flightnummer precis som Scandinavian 871 eller någonting.